Killing Fields and Gangsters Paradise. Idag är det söndag. Jag sitter lugnt och stilla hemma vid och reflekterar över helgens alla sekunder, minuter. Jag fick ta bort en bekant på Facebook. En högerextrem individ som jag tyckte gick över gränsen väldigt nu. En sån här uppkomling som har stora uppenbara problem att veta när man ska sätta ett komma, man ska sätta en punkt, när man ska använda stor bokstav, hur man ska se till att få ihop de här orden till någonting korrekt. Och så vill han kalla sig politiker i ett högerextremt parti. Och tror att kommer vi bara till makten så ska vi rensa upp i landet. Hur kan man vara så naiv och obildad och full med okunskap? Som man tror att enkla lösningar är bra lösningar på komplicerade, invecklade, komplexa samhällssaker. Jag säger det igen. Min far sa det när jag var 15 tror jag, första gången. Lennart, politiker kan ingen normal, riktig, funtad människa vara. Sverige behöver inga politiker. Vi behöver inga såna här galningar som svetsloppan Löfven och öppna dina hjärtan, det står i skyn att välkommen till Sverige, Reinfeldt. Och jag är så tjock och fet och dryg och äcklig och sliskig och äcklig person. Vi behöver inga politiker. Däremot behöver vi begåvade individer som kan köra Sverige som ett företag. Vi behöver män som Elon Musk. Mannen bakom bland annat Tesla, PayPal. Vi behöver människor som har facit i hand innan ens tanken har kommit på, men om vi skulle göra så, ja men då har han svaret också. Vi behöver folk som kan styra ett land som ett företag. Nej, jag blockerade denna människan som nu skulle gå ut i en valupptakt inför 2018 med enkla lösningar på otroligt komplexa och komplicerade samhällsdelar. Som tror att bara vi stryper tillförseln här och där så blommar löken igen. Jag säger igen att utan kunskap är det slätt. Sen har jag en bekant också som vars syster råkade väldigt illa ut. Hon var boende i ett helt annat land under 35 år. Var gift med en man från ett annat land och de bodde i det i tredje landet med barn och alltihopa. De har kommit hit nu. Den här systern till den här bekanta och hennes dotter. Hon har aldrig pratat svenska. Hon har bara pratat ett annat språk. Men sen hon kom i februari till nu. Hon pratar flytande svenska. Flytande svenska. Och jag har haft folk omkring mig som kom till Sverige för 25 år sedan. Och de kan inte ens prata med mig. För de kan inte svenska. Och då var det terror igen i London. Nya oskyldiga har fått sätta livet till. Andra har men för livet och trauma för livet. Men historien upprepar sig igen och igen och igen. Det är bara till att använda
De gråa cellerna. Hur var det under andra världskriget när Hitler han tappade marken, kände att slaget är förlorat? Då tar man till de här yttersta halmstråna och bara griper. Nu gör ju IS och de likadant. De tappar ju mark. Och det här är ju bara lite kryssningar på vattenytan. Det kommer fler sådana här dåd som blir mindre och större i en åsikt som kallas för islam. Som spikades fast i bok som heter Koranen. Ungefär 600 år efter Kristus av en ökenkrigare som heter Mohammed. Och honom går de på knä för. Crazy crap people kallar jag dem för. Vi behöver män som Elon Musk. Inte Löfven. Inte Annie Lööf. Inte någon annan. Vi behöver ordentliga människor som kan styra ett land som ett företag. Politiker kan ingen riktig människa vara. Som min far när jag var 15. 1968. Och han hade så rätt. Och det som vi har i Sverige idag. Allt detta eländes elände. Med allt som förekommer. Det är våra tre livslevande psykopaters fel. Persson, Reinfeldt och Löfven. Det är ju katastrof. De kommer aldrig att bli någon företagsledare. För de har inte kunskapen till det. Jag är bestört av okunskap och människors dumheter. Nu är det söndag. Och imorgon är det måndag. Och sen har vi Sveriges nationaldag på tisdag. Frågan är hur det går med du gamla, du fria. Du fjällhöga nord. Speciellt nu med tanke på att nu är ju finländarna inte det folkslaget utom Sverige som är störst i Sverige längre. Tidigare var det finnarna som var många i Sverige. Nu är det syrierna. Jaha. Så hur ska detta gå? Är du gamla, du fria, du fjällhöga nord? Crazy crap. People, jag blir bara ledsen.